Hej! Någon är trött. Du kommer lämna oss. Ja, eller inte oss, men alltså kommer lämna mig här. Lite. Ja. 1 augusti går du på föräldraledighet. Nästa vecka kommer det bli ett ganska spännande avsnitt. För vi ska strax beställa alkoglass. Ja. Jag har ett nytt motto att en glass om dagen, det är väldigt bra för magen. Men inte just den här glassen. Så att ni får se till att trycka på prenumerera så ni får en notifikation när den kommer upp. Och inte missar alkoholglassavsnittet. Så vi ska beställa alkoholglass och få den levererad till riksdagen. Ja. Och hämta den. Ja, och ska vi prata lite om den och Systembolaget. Och reglerna, och ja. Är det lagligt egentligen? Ja. Mm. Vi har varit... det är ju, radiopratare har idag, typ precis nu, avslöjat vilka som kommer bli radiopratare. Några du ser fram emot? Ida Sjöstedt, det tyckte jag var kul. Ida Sjöstedt, hon har sitt klädesmärke, Ida Sjöstedt. Jag tog studenten, som vi också pratade om, i en klänning från Ida Sjöstedt. Mycket typ glitter och tyll typ och grejer. Hon är årets designer eller något sånt. Ja, säkert varit, absolut. Ja. Och massa priser och sånt. Det som är lite, det som jag såg nu när jag gick in på hennes sida, som gör mig lite besviken, det var att det stod att hon har hjärtat i champagnevänstern. Och om det är någonting som provocerar mig så är det champagnevänster. Alltså rika människor som är vänster. Ja, okej, du har alltså råd att vara vänster. Ja, men betala, donera dina pengar då. Tvinga inte alla andra att göra det. De jag ser fram emot, Alexander Bard. Jag vet inte vad han kommer välja att prata om. Så jag tror han har det uppenbarligen så digitalisering. Ja, typ. Exakt. För det snackar ni mycket om nu när han ute och spåret liksom knark och horor spåret också. Alltså det eller bara vet. Alexander lacka på världen ja. Spåret. Sakine Madon. Det ser fram emot. Och Edvard Blom. Ja. Edvard Blom är en stor favorit. Följer varandra på Twitter. Sådär. Ja. Så jag tycker han är ascool. Rolig och bara såhär. Inte skäms över att ha det bra i livet. Sara Mohammad från GAP. För hon ska prata om sin egen resa och det hedersförtryck hon utsattes för när hon växte upp. Så det kommer bli väldigt intressant. Så vet jag, vi har en bubblare, Bert Karlsson. Ja, det kan men alltså, känns inte det som en person som borde ha pratat innan? Nej, men han har samma inte gjort samma sak med det. Magnus Uggla. När de körde upp honom för att liksom... Körde upp nej, men de hade ju en sån här presentation. Ja, när de körde upp honom på scen ja. så hade han sagt, tydligen så berättade de då att när de hade ringt honom bara... Det är 30 år för sent. Ja. Så här, man måste kunna säga sanningen i radio också. Nu kommer jag berätta sanningen. Ja. Typ något sånt. Ja. Men det är väldigt många som tar studenten nu också. Ja. Och det är massa så här, flak och grejer. Och jag vet att det har ju på politisk nivå så har det ju debatterats i många år väl egentligen. Om att det här med flak är egentligen sjukt... orimligt om man jämför med vad till att göra i trafiken i övrigt och det är jättemånga handlare framförallt som är lacka på det här för att deras försäljningssiffrorna ner. Varför det? Under studenten. För att det är så, folk vill inte strosa runt på trottoaren lika mycket och ströshoppar inte lika mycket för att det är flak som skvätter alkohol. Jo, men så här, försäljningen går ner när det är mycket flak. Den här säkerhetsaspekten med fulla ungdomar. Och sen så är det även, har det även varit det här på Sergels torg. Jag vet inte hur man gjort längre, men när jag tog studenten så fick flaken inte åka runt där. Dels för att det var så många som hoppade av och badade i fontänen och typ skar sig, gjorde illa sig. Och sen också för att Sergels torg mår inte så himla bra. Nej. Så det håller ju på att falla ihop liksom. Och då blev det liksom för mycket tryck typ. Och så att det chockade ju upp trafiken lite. Ja, alla vill ju dit. För alla vill ju synas. Ja, exakt. Och de får ju inte åka de kan ju inte åka snabbt de här lastbilarna för det är ju folklöst i dem sådär. Så de chockar ju upp trafiken. Ja. Men jag är ju en stark flakvän. Det är kul med flak. Jag har haft de roligaste episoderna i mitt liv har varit på flak. I alla fall topp 10. Studenten, vi hade riktigt, vi lyssnade på 800 grader. Men inte av Ebba Grön utan House Remixen som fanns på den. Den var bara på repeat. Ja. För det vet polisen gör, det är att de har börjat kontrollera in på flaken. För att
minderåriga får inte dricka alkohol. Så det kan man ju kontrollera då. Och får ju heller inte köpa alkohol. Så vadå? Så... alla dricker ju olagligt där. Det vet de ju, eller? Nej, alltså du får ju dricka. Tar du studenten så är det ju oftast över 18. Så du får ju dricka alkohol. Ja. Det är bara det att alla föräldrarna har ju langat. Till ja. Och det har de då kunnat titta och se. Så vet på Lidingö för något år sedan så satte polisen fast massa föräldrar när de lyfte ut ur sin bil och över till flaket. För att men till exempel, det är ju så vanligt att man och sen så kollade de lägg på alla som gick på flaken, och de som inte var 18 fick inte gå upp flaken. Men då är det här, när folk tar studenten och man har en sån här liten champagneflaska som man liksom, och det får du, ja. Varför får man det? Jo, det är ju langning, den är oöppnad. Ja, men fast du får ju bjuda typ. Alltså, ja, du får servera. Ja. Du får inte ge dem en oöppnad flaska. Nej. Det är ju langning. Ja. Och det är så roligt, för när jag tog studenten så fick jag det av kommunalrådet på min student. Som han där och fick jag det. Nu ska du inte hänga ifrån. Nej, han har gått i pension nu, så det är lugnt. Det är ju här jag tycker att det borde vara okej när studenter gör det. Ja. Att hänga en champagneflaska runt en student. Det borde finnas någon form. Ja. Alltså lagen ska gälla lika alla äger. Men det finns ju liksom någon form av kompromiss. Ja, och tar du studenten när du är 17. Ja, då förtjänar du att få lite champagne också. Det borde fan stå i lagen. Ja. Tar du studenten. Innan. Ja, innan du är 18. Då får du dricka. Jo, på Sveriges Radio så hade de ett program. Du kunde ringa in som student. Och berätta om hur det kändes att ta studenten. Och det här var ju då för att det var så många som tog studenten som hade mycket ångest. Och det var så himla jobbigt. Och så var det en kille som hade hört av sig. Och det hade gått ett år sedan han tog studenten. Och livet kändes piss. Allting var bättre förr. Festerna var bättre förr. Han var bättre förr. Kompisarna var roligare förr. Nu var det bara en massa bekymmer. Och han visste inte vad han skulle göra med sitt liv. Och det kändes så tråkigt att växa upp. Och typ så. Är det vad som definieras som ångest? För att det känns som att bara växa upp. Bara, allmänt såhär. Ja. Ja, och såhär, alltså jag tycker lika delar synd om den här killen som jag bara vill slå honom. Det är för att det är alltså såhär, det är klart det måste vara sjukt. Det är hur många gånger bättre som helst att bara såhär växa upp också. Ja. Men jag köper att när man är yngre så lever man i någon form av illusion av att man kommer förändras och vara en helt annan människa när man blir vuxen. Ja. Och det vill man kanske inte bli. Men du blir ju alltså inte en helt annan människa när du är vuxen. Och det borde du inse när du tar studenten. Ja. Att du om 2 år inte kommer vara någon helt annan. Utan snarare så var lite rädd att typ såhär, shit, jag kommer vara ungefär som jag är idag även när jag blir förälder. Men också det här liksom, jag liksom, festen är inte lika roliga längre. Och styr och, upp typ, en fest då. Styr upp, ja. Mamma, alla mina vänner gör annat liksom, varför gör inte du annat? Ja. Get your shit together, get it all together and put it in a backpack, all your shit. So it's together. Mamma, det är så jobbigt att välja vad jag ska bli och göra. Okej, jag kan välja. Det absolut bästa om du ska plugga nu, det är att läsa en kort teknisk så här, datautbildning. Bli programmerare på en YH-utbildning. Ni kommer ha jobb och ni kommer tjäna pengar. Det kommer ibland sån här kritik av liksom, det är så mycket ångest, det är mycket så viktiga val för människor nu för tiden. Det var mycket lättare för de här, det var bara naturligt, de gjorde valen åt dig. Så bara, men hur svårt är det bara, gå in på arbetsförmedlingen, fråga vad det är jag ska bli och så gör du det. Get your shit together. Så det var kul. Och det finns ju, och såhär, det är många som säger det är svårt för sommarjobb och sådär, men det finns ju sjukt mycket sommarjobb. Det finns framförallt väldigt mycket i hemtjänsten. Och där tror jag nog att om man inte har sommarjobb redan så kan man nog fortfarande söka sådana jobb för att typ hemtjänsten, för att det är så många som inte har, de har inte hittat. Ja, men mycket personal. Apropå det här med sommar, för sommarjobb är ju vanligt för att folk är sommarlediga. Och det är ju den tiden det är som populärast att ta ut sin semester. Vissa företag har till och med tvång att man måste ta ut
Ja, det är både och. Alltså en del måste ut semester för att alla kunder är ju borta. Så du måste också vara borta då. Andra är ju tvärtom. Att typ såhär, det föds barn även på sommaren. Men fler som jobbar i vården är ju på semester. Och därför så blir det svårare. Ja. Och då har ju Stockholms landsting. Och typ alla landsting alla i Sverige. De ger en såhär ganska stor bonus om du inte tar ut din semester just i liksom juni, juli, augusti. Så utan kan du få den största bonusen som de skrev så stod på Metro igår. Att den största bonusen har hittat är 60 000 kronor. Ja. Som du kan få i något landsting om du vill jobba som sjuksköterska eller barnmorska, tror jag det var, på under de här månaderna. Ja, och istället tar ut din semester liksom andra tider på året. Andra tider på året. Vilket låter nice. Du har ju fortfarande rätt till de här sammanhängande veckorna. Ja, ja. Så att, vill du ta ut 3 veckor över jul eller på en annan tid, så har du fortfarande rätt att göra det. Och då kan du åka typ till Thailand eller något. Ja, exakt. Facket rasat mot. Ja, och bara såhär, det är samma jävla skit i år igen. Och såhär, men what? Ni klagar ena dagen på att lönerna är för låga. Andra dagen klagar ni på att era medlemmar får alltså 60 000 kronor i bonus. 60? Ja, 60. På, det finns på, ja, för att de inte jobbar mer, utan bara för att de jobbar under 3 månader på sommaren. Det är så sjukt. Hur kan det vara ett problem? Ja, men det de inte vill, vad facket inte vill, är att vissa kan göra ett individuellt val och påverka sin egen lön. De vill ju att man ska vara beroende av facket om din inkomst ska öka. Det är ju det som är hela deras existensberättning. Men de skulle ju alltså kunna driva att jobbar man på sommaren så får man alltid en bonus. Det var allt för den här veckan. Glöm inte att prenumerera så ni kan spana in när vi beställer allt glass till Sveriges riksdag. Det är lagligt, hoppas vi. Ja. Om det inte är det så kommer det bli nog en så kommer ni i alla fall vara först med att se vår stora skandal. Gilla, prenumerera. Kommentera och ställ frågor till oss här nere. För vi kommer köra fler såna här frågor och svar. Ja. Klipp, men då måste vara frågor. Hejdå. Kan du beskriva det för oss imorgon? Du kan behålla den där. Behåll den där, Anne. Behåll den där, du. Nu.